I förra avsnitt, alltså avsnitt 1, träffade jag en konstnär som heter Michael Devore och vilken resa han har gjort. I detta avsnitt så åker vi till Göteborg för att träffa en mångsidig konstnär. Hon är skådespelerska, hon målar och läser in ljudböcker. Detta är Uppdrag konst och jag heter Milo Sandi. Så du har så fin lägenhet. Den här Tycker du det? Ja. Är det Vad kul att du gillar det. För Ja, att men jag själv känner ibland att det är lite slitet, kanske inte så exklusivt och sådär. Nej, men det kanske finns någon här med det också. Jag kan ju säga så här då att min första oljemålning, den presenterade min mamma mig för. Hur man gör, hur man liksom blandar färg och allt det där. Och då var jag 21 och då gjorde jag mitt första självporträtt. Jag tyckte att det var ganska bra faktiskt. Sådär. Så då fortsatte jag med det här, så liksom där hamnade passionen. Och då bestämde jag mig för att jag ska bli konstnär. Men jag måste ha ett riktigt jobb först. Ja. Så jag tänkte, vad kan jag utbilda mig till som jag tycker om? Och som det finns jobb inom också. Och då blev det förskollärare. Förskollärare? Så min plan var utbildning, jobba 3 år och sen skulle jag söka in på konstskola. Men under utbildningen så jag var med och startade Pedagogspex. En sån här teaterföreställning. Så då blev det liksom det som blev fokus. Ja, alltså för mig har ju det varit en glädje att internet kom. Ja. För innan det så var det ju böckerna som jag, du vet, 80-talet eller början på 90-talet och sådär. Då fick man ju liksom träna eller fråga. Ja. Men sen har det ju liksom blivit digitalt. Ja. Och det är ju så tacksamt. För att, Det finns verkligen mycket ja, idag. och då blir det inte att jag behöver ha en utbildning på 3 år, säger vi. För att få reda på precis allt. Min karriär hade säkert gått fortare om jag hade gått en konstskola. För då hade jag haft grunden färdig. Och så hade jag bara besökt de här små detaljerna. Ja. Eller liksom fått utveckla allt det här. Fast det vet man inte. Och en utbildning, det betyder inte att när man har gått utbildning så är man etablerat och lever på konsten. Nej. Jag tänkte faktiskt ställa den frågan, lever du på konst? Om jag bara hade hållit på med konsten idag så kanske det hade varit lite på gränsen. Okej, ja. För det är väl ljudböckerna som gör att jag kan leva lite godare, om man säger så. Konsten så hade jag ju nog fått levt precis på gränsen. Men så är det ju också så att jag ger ju utrymme till mina ljudböcker. Det är ju ett löpande arbete. Så att jag tänker ju också det att hade jag tagit bort ljudböckerna och suttit och målat all den tiden, så kanske det hade genererat mera pengar, för då hade jag haft fler målningar att visa upp. Exakt. Så att det där är ju så svårt att veta. Så egentligen är det en perfekt kombination. Bra. Att sitta där och sen sitta där. Jag har ju studier där inne, jag kan visa sen. Ja, det får vi kolla sen. Kanske du kan läsa några meningar? Absolut, det kan jag göra. Och jag är också klar. Tori, uppflugen på stegen, ställde ner penseln i den lilla färgburken som hon använt för att måla längs lister och hörn. Hon sa inget på en lång stund medan hon granskade deras verk. Härligt. Så här är det. Och så när jag stänger ner så är det så, och så, och så, och så, och så, och så går jag ut. Ja. Vet att jag brukar faktiskt göra så att de här kopparna har jag en röd, en blå, en brun och en gul. Men jag tänker det här är kopplat till mitt humör. Ja. Så jag men vad är jag då? Ja men röd är så här, man känner mig lite kärleksfull idag. Och brun det är lite så här, ja det är lite lugnt sådär, och det blåa är lite mera så här, jag känner mig lite skön idag sådär, och gult är mer liksom earth. Men vad är din favoritfärg på palett?
Jag brukar ställa den frågan. Och jag är väldigt förtjust i ultramarin, bränd umbra. Och sen så är jag väldigt förtjust i de här kadmiumfärgerna. Ja. Precis. Ja. Så att jag börjar ju oftast med naturfärgerna och sen kommer ju de här lite klatschiga som jag blandar ihop. Sen nästa steg så blandar jag dem så att de liksom får lite nyans på det, och sen så steget därefter så ljusar jag upp det mer och mer, och då blir det också färgen tjockare och tjockare. Har du så här arbetsdagar? Jag går på känsla. Du går på känsla. Okay. Men sen är det så med ljudböcker, och om man har utställning såklart, så har man ju en deadline. Ja, just det. Och där finns det då det finns ju en plan, ett schema i mitt huvud som jag måste följa. Jag måste hela tiden tänka på det schemat. Och också ha med i beräkningen att jag tappar lite inspiration när det gäller måleriet. Eller att magen knorrar väldigt mycket den här dagen, så att då kan inte jag läsa så smidigt och så länge och så mycket. Eller att jag är lite förkyld kanske. Ja. Prissättning på tavlor. Jag tycker det är så svårt. Ja, jag sätter pris utifrån storlek. Men sen kan jag också det är algoritmer som gör att jag räknar ut utifrån storlek. Men sen så kan jag också då vara lite flexibel där, för att om jag vet att jag har lagt ner väldigt mycket detaljer på en målning, kanske bakgrundsdetaljer eller fler objekt i bilden, och där kan man också se att det kräver ju också ett arbete om jag är en person eller två. Så att ibland så gör jag så att jag kanske drar av lite på de små och så kanske höjer på de stora istället. Man lugnar ner nerverna lite grann, både hos sig själv och den som ska köpa. Och att man är lite realistisk i det också. När man börjar och ska sälja sina målningar, då bör man inte sätta något högt pris för att liksom chansa. För att det ser inte så bra ut om du liksom sänker priset efterhand. Och vad händer om en har köpt en tavla för 50 000 och så sänker du det en månad senare till resten? Då känner ju de sig lurade. Varför fick jag inte den för? Och så vidare. Det kan bli mycket konflikt i det där med prissättning. Men inte åt andra hållet heller. Nej. För jag ser många som är alldeles för blyga. För konsten vill du ju nå ut till de som är intresserade av din konst. Ja. Så det spelar ingen roll hur många följare du har. Nej. För att det blir ju fortfarande, du får ju inte mer försäljning för det. Nej. Jag försöker vara aktiv, men jag är inte hysterisk. Nej. Om man säger så. Jag tror att det är viktigt att man gör det som känns bäst. Vill man liksom lägga ut massor och visa allt, då kan man göra det. De som gillar det, de gillar det. Har du erfarenhet av AI-konst? Jag var lite nyfiken på det för ett år sedan. Okay. För att det var så hypat och alla snackar om det. Och det är liksom... Det var då när man inte fattade vad som var AI och vad som var fotografi. Så då började jag undersöka det här och hittade någon app. Det är inspirerande. Därför att man får ju nya idéer. Vanligt foto, om man inte har manipulerat det i Photoshop till exempel. Eller hittat det och gjort det som collageformat till exempel. Det är ju lite samma sak som att få fram en AI-bild tycker jag. För att man har manipulerat bilden. Det jag gör, det är att jag hittar ett rörelsemönster eller en position. Och utifrån det så blir det mina ansikten. Okay. Och jag känner att jag har ett ansikte, ett uttryck som jag gillar. Därför att det speglar den känsla som jag vill ha. Så det finns inte den verkligen? Eller har... Nej, den positionen finns. Nej, positionen finns, men ansiktet, människan... Den är min. Och jag försöker ju att inte hitta det här modellperfekta. Utan jag försöker hitta någonting som är lite, vad ska jag säga, imperfektionistiskt. Så att liksom öronen får gärna vara lite större och lite överbett kanske. Eller jag försöker liksom hitta något som gör att hon får en karaktär. För att det här som är symmetriskt perfekt för mig, det får inte fram den känslan som jag vill komma åt, uttrycket.
Men du, när jag såg den, jag tänkte direkt på en målning av Picasso. Den hänger på Konstmuseet i Göteborg. Den är, jag tror det är svartvit. Jag vet inte om det är kol eller olja. Men jag tror det är en familj, alltså det är en kvinna som fast tittar neråt. Men jag tänkte direkt på så här, båda är ledsna, fast det ser väldigt sorgligt ut i Picassos. Men det här liksom moderna Picasso så här, typ, fast fortfarande fundersam, lite ledsen. Men jag så här, kopplade direkt till den målningen faktiskt. Ska vi måla lite? Det kan vi väl? Alltså bara Gud vad roligt! Ja, men du har staffli med dig, va? Jag har staffli med mig. Jag för säkerhet tänkte att... Och olja vill du ha? Det blir ett minne. Nu ska vi se här. Den ska den. När katterna var kattungar så var det en som hoppade på kadmiumröd. Oj, alltså gå här. Och så var det tassar, kadmiumrött. Och jag bara nej, du vet, det var det värsta liksom. Hur lyssnar du på musik? Ja, det gör jag. Med alltså vilken musik? Det är faktiskt lite blandat. Jag är så blandat i mina känslor och mitt humör. Men just nu när det är sommar och livet leker, höll jag på att säga. Så vill jag ha lite mer fart i musiken. Och då påverkar ju det kanske måleriet också på något vis. Och jag försöker ju ändå berätta någonting om mitt inre när jag målar. Och ibland orkar jag inte med att musiken är för högt. Ja, för då är jag alldeles för känslig. Så då blir det liksom som att det blir oväsen. Vad tycker du om alltså den tiden nu? De hade inte distraktioner, tänker jag. De målade bara, de gjorde inget annat. Det fanns ingen mobiltelefon, tv-skärmar och... Ja, det är väl bra på det sättet att man liksom blir ostörd. Men samtidigt tycker jag det är ganska bra att bli störd. Ja. Man liksom ska skydda sig hela tiden från faror om du säger, och negativiteter istället för att hantera negativiteter. Ja, jag håller med. Jag tycker liksom, förr i tiden kunde man ju fly undan liksom att nej men jag lever här på landet i min stuga, inte behöver jag bekymra mig om vad andra gör och då är jag lycklig. Men är man verkligen det då? Det tror inte jag. För att jag tror att man måste deala med det. När man har dealat med det som man blir lycklig. Jag faktiskt tror på att... För jag faktiskt lyssnade när man sa att liksom, när du hör något oljud liksom, och så här, det kommer från utanför. Se det som att det är meditation-ljud. Liksom, att du ska, i ditt huvud ska det inte vara störande. Utan... Det du målar, det sitter i hjärtat. Absolut. Att liksom inte fokus ligger på att jag ska göra karriär inom... typ tjäna pengar. Ja, precis. Eller att... För om det fokuset kommer fram, då har du ju inte liksom fokuserar du inte på vad som är du i konsten. Och jag tror att för att komma någonstans så måste du hitta, vem är jag i det här? Jag tror att ju närmare du är där du befinner dig, desto mer kan du fokusera på det du ska göra, och det är måla. Då tror jag nog att man snabbare också kan ta sig ut på marknaden. För att då blir det liksom kvalitet. Vad har du för andra intressen? Alltså, måleri och... Jag vet inte. Jag jobbar med mina intressen just nu. Hade du frågat mig för 10 år sedan så skulle jag säga att jag är intresserad av att måla. Gör du studier innan du målar på eller målar på direkt? Nej, skisser gör jag bara om jag får en idé och inte har tid att göra det. Bara för att komma ihåg. Okay. Men jag gör ingen skiss innan för att veta hur jag ska
Nej, det gör jag inte. Jag är nog ganska spontan. Jag liksom målar upp, skissar upp med kol. Okej. Tjoff, sådär. Så några snabba frågor. Så att, Okej. teckna eller måla? Måla. Porträtt eller landskap? Porträtt. Porträtt eller stilleben? Porträtt. Olja eller akryl? Olja. Levande modell eller foto? Foto. Hav eller skog? Kan man inte få välja båda? Absolut, det Ja. var jättebra. Ja. Måla inne eller ute? Inne. Te eller kaffe? Ja, men te på kvällen och kaffe på morgonen. Samma. Frida Kahlo eller Picasso? Frida Kahlo. Picasso eller Salvador Dalí? Salvador Dalí. Klassisk eller modern? Klassisk. Det var det. Tack så jättemycket. Var det det? Ja, tusen tack Mimmi att vi fick komma hit, lära känna dig och jag är jätteinspirerad av allt Är det här. du det? Ja, verkligen. Vad kul. Alltså, du är en mångsidig så här, konstnär.